here I am. We are on the way to northern of Sweden. So we both a bear to the owner here. So this is his gift. Lite trasig. Har du nyckeln? Ja. Hello, ni kan gå öppna. Oh my gosh. Look at this place. Okay guys. Demonstration muna tayo. Okay. Look at this guys. Marlin. And safe. Must be safe. I'm ready guys.
Och stanna. Bra, tills det är helt stopp. Bra, öva på det sådär. Tills du stannar så det blir helt stopp. Nej, då stannar du. Okej, en gång till. A few inches later. Hey guys, hopeless talaga ako. Hindi ako marunong. Kaya nandito na naman ako. So, ayoko na muna. Super. It's better than ice cream. Hot dog is waiting for me down here. Oh, it's hungry! We are going to meet the owner and he will going to explain to us how does it look before. Ja, det var ju kyrkplikt så att bönderna fick bygga sina egna kyrkor på sina stugor på kyrkan. Men det kanske hade varit bättre om alla byggde sin egen kyrka. Ja, det hände faktiskt att sen när det blev frikyrkor. ja. Men man byggde de här kyrkstugorna och man hade då en regel att de bönder och de familjer och personer som bodde 1 mil ifrån, de behövde komma varje söndag. Och bodde man 2 mil så var det varannan söndag och så var det lite grann, ja, speciellt ju längre ifrån så var det inte lika ofta. Men det var nog inte så svårt att få dit folk till de här kyrkstäderna åtminstone. Därför att det var ganska trevlig plats att träffa sina grannbyar och släkter och vänner. Och det var fest på kyrkbacken på lördagskvällen när man började komma på lördag eftermiddag och träffas här. Och en ganska stor byggnad. Vi ska se på den sen när vi kommer in igen. Så vi börjar. So this is the love garden. So let's check this. It's not bad. A few hours later. Now it's time to eat hot max. Let's go, we're done for tonight. Busog sa sarap. Now we are going to find a place where we can sleep. Let's go.
Good night, everyone.